Hej allihopa, det var Susanne här och välkommen till en ny video med mig. Idag är det torsdag och jag har varit ute på en ny hoppingtur. Passar på nu när jag är stort sett frisk från min förkylning och har lite mer energi och så. Det känns ganska skönt att kunna åka iväg och göra lite mer grejer nu och sådär. Fast det är ruggigt väder ute, det är ganska kallt. Så det känns som att vintern har redan kommit, men det är lite för varmt för att jag ska byta till min vinterjacka. Min vinterjacka är väldigt tjock, så att jag väntar till att byta med den. Men i alla fall, det här är en ny haulvideo då. Men jag har inte shoppat så jättemycket den här gången, så det blir nog en ganska kort video. Så jag hoppas att ni inte har något emot det. Och på de affärerna som jag har shoppat på idag, det är bara 4 stycken olika affärer. Lekia, Panduro, Teknikmagasinet och Jysk. Och på Lekia så köpte jag en squishy. De hade fått in lite nya squishies. Och det var 5 olika då med ett nytt märke som heter Squishy Puffins. Och jag köpte en pommes frites squishy. Det fanns även en hundhuvud, poop, squishy, ja, bajs squishy alltså. Och sen så enhörningshuvud och en munk. Men jag har så mycket munkar så jag tänkte, man fick, squishy har inte. Och den här kostar alltså då, eller de då med det här märket då, kostar det 79 kronor. Det är lite dyrt, men ja, vad ska man göra liksom? Jag behöver ju mer till min samling och så man måste acceptera priset som sagt. Och sen på Teknikmagasinet köpte jag också en squishy, men där är de billigaste squishierna lite lägre pris på, så det är bra. Just de som ligger i sådana här påsar kostar 60 kronor. Och då köpte jag den här för det var en ganska ny squishy som hade kommit in. Och det är en björn i en typ kycklingkostym. Jättesött. Och den kostar 60 kronor. På Teknikmässigt. Och sen var jag på Panduro då och köpte lite mer textilfärg. För det är bra att använda det när jag gör mina squishies. Då blir de lite mer slow rising och sådär. Och den här gången köpte jag brun färg. Jag kommer köpa alla, men jag kan bara köpa typ en eller två i taget. Så att de kostar ganska mycket de här flaskorna. 80 kronor kostar de här. Det finns större också, men de har jag inte råd med. Så därför köper jag de mindre versionen. Och sen, sist men inte minst, så köpte jag lite mer memory foam då. Memory foam kuddar och sånt där, som jag ska göra skurser av. På Jysk köpte jag den här modellen. Den är stor. Och så är det bra pris på den här. Den här har ett och samma lågpris alltid på Jysk. 135 kronor för den här, och det tycker jag är ganska bra pris. Vi kan göra många squishies på den här. Så det var det jag köpte den här gången helt enkelt. Inte så jättemycket som sagt, men kul ändå. Så att ja, det var allt jag hade för den här videon. Tack så hemskt mycket för att ni tittade, och tyckte ni om den här videon så tryck gärna tummen upp, så skulle jag bli jätteglad. Kommentera här nedanför vad ni tycker och sådär, men var snälla. Ni som är nya på min kanal, välkomna. Jag heter Susanne och jag gör lite olika sorts videos, vloggar, hauls, sångvideos bland annat, med mera. Och gå gärna med då i Susanne Squad-familjen genom att prenumerera på min kanal om inte redan gör det. Och tryck på klockan som målar nedanför så får ni en notifikation om varje gång när jag laddar upp en ny video eller en ny livestream. Glöm inte att sprid kärlek och inte hat, och glöm inte heller att ni är fantastiska, underbara, fina människor som är så duktiga på att stötta mig och berömma mig när jag gör någonting bra. Och skyddar mig när det är någon som vill mig illa. Jag uppskattar allt det som ni gör, allt bra som ni gör. Jag blir väldigt glad och jag tycker det känns tryggt när det finns folk som backar upp mig, om man säger så. Känner man sig inte lika ensam. Men, och så får ni gärna kommentera i kommentarfältet om ni vill att jag ska göra några fler videos på engelska. Ifall som sagt det kommer utländska som vill prenumerera på min kanal, så kan det kanske vara bra om jag gör det ibland. Jag vet att det finns, jag följer vissa youtubers som inte är engelsktalande som faktiskt gör så ibland, bara för att utländska youtubers eller utländska titlar överhuvudtaget ska kunna prenumerera och förstå vad den personen säger. Så det kan ju vara bra att göra det ibland faktiskt, om man vill. Om man vill vända sig då till hela världen och inte bara till sådana människor från samma land som jag själv. Men det är bara att säga till om ni vill det. Annars så fortsätter jag förmodligen att prata på svenska mest.
Men och sen så får ni gärna komma med videoidéer om ni vill, med vad för sorts video ni vill se och sådär. Så ska vi se om jag kan fixa någon av de videorna som ni vill att jag ska göra, beroende på vad ni föreslår. Så det var allt jag hade som sagt för den här gången. Och nu säger jag där, just det, innan jag går. Jag har ju 3 andra sociala medier också där ni kan följa mig. På Musical.ly, Instagram och Snapchat. Jag skriver beskrivningen som vanligt här nere för vad jag heter på de 3 ställena. Så kan ni följa mig där också om ni vill det. Men nu säger jag däremot hej då! Och ha det bra!